Okej, okay, kan ni lära mig några danssteg då? Okej, okay. Okay, grejt. Den här gör vi på elektrisk. Okej, okay, du gör vis först, Martinus. Fram. Och så bak, du hoppar liksom där, ja. Och så hoppar sån. Liksom bak, säk. Foten alltså. Din bak, sån här. Höjre foten din. Den ja, den. Ja. Så du gör sån. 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 Och sån, sån. Gio, Marcus and Martinez, featuring Pierre. Det går lite chattigt, ja. Men det var väldigt bra. Du måste ut när jag tänker på dig. Du måste ut när jag tänker på dig.